Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag med Göran K. Hansson, ständig sekreterare i Kungliga Vetenskapsakademin och professor på Karolinska institutet med specialist på kardiovaskulära sjukdomar och möjligheter hur vi ska leva längre och bli starkare. Mm. Och jag hoppas att du får ett långt och lyckligt liv, för du har ett viktigt uppdrag att föra svensk forskning vidare och föra forskningssamfundet internationellt vidare genom priser som sätter strålkastaren en gång om året i form av Nobelpris och flera gånger om året i form av olika Crawfordpris och så vidare. Vad tror du just pris, hur länge har det liksom? Alfred Nobel, han var lite före sin tid. Det fanns inte så mycket priser på den tiden. Nej, Alfred Nobel var ju långt före sin tid, och det han gjorde var att han skapade de första stora internationella priserna. Innan hade allmänt sett så hade ju kungen av Sverige delat ut priser, belöningar, medaljer till svenskar. Elefantorden kunde man få. Ja, i Danmark. I Danmark. Ja. Och svärdsorden kunde man få i Sverige. Ja, till militärer. Ja. Visst. Och presidenten av Frankrike belönade franska medborgare. Alfred Nobel var internationalist och ville och skrev i sitt testament att priserna skulle gå till den främste, oavsett om han är skandinav eller ej, står det. Mm. Och detta att det var internationellt, det var stort, och kombinationen av vetenskap, vetenskap, litteratur och fred var också briljant. Sen var det viktigt att under de första åren så skedde den moderna fysikens genombrott. Mm. Så de första fysikpriserna belönade ju de stora fysikerna som förändrade hela vår förståelse av världen. Planck, Bohr, Einstein, Curie, Heisenberg och så vidare. Mm. Och det satte ju liksom ett track där att följa. Ja. Det etablerar storheten i priset. Och han fick inte möjlighet att träffa alla pristagare, men du har fått möjlighet att träffa många pristagare. Är det några som sticker ut i dina ögon? Du har blivit god vän med några. Ja, jag har haft förmånen att ringa ett 30-tal pristagare och berätta att de har fått Nobelpriset. Det har varit väldigt roligt. Och sen har jag lärt känna åtskilliga av dem. Jag är ute på Arlanda och möter pristagarna när de kommer till stan för att ta emot Nobelpriset i december. Och en del av dem har jag haft kontakt med även senare och lärt känna väl. Ska jag nämna några så kan jag väl nämna Rolf Zinckernagel, en av de stora immunologerna som har varit en rollmodell för mig i mitt yrkesliv och som jag hade förmånen att lära känna. Vi satt i några olika kommittéer och styrelser tillsammans. Som är en briljant forskare som vågar, trots att han är en så berömd ikon, vågar ifrågasätta, tänka på tvären och ifrågasätta sina egna teorier och andras och ständigt förnya sig och tvinga fram förnyelse i vetenskapen. Det har varit väldigt stimulerande. En annan är Paul Nurse som kom från väldigt enkla förhållanden. Gjorde banbrytande upptäckter om cellens inre liv och hur celler delar sig. Och som sedan har byggt upp forskningsinstitutioner i Storbritannien och i Europa. Fantastisk man på många sätt. En tredje, François Barré-Sinoussi, som var en av de som fick Nobelpriset för upptäckten av HIV-viruset som orsakar AIDS. Hon har sedan blivit tagit på sig det där ganska tunga jobbet att vara en internationell ledare och rollmodell som har engagerat sig oerhört mycket i hälsofrågor och framförallt naturligtvis AIDS i utvecklingsländer och gör en storslagen insats där. Och just för det priset så blev det lite kontroverser. Det blev lite extra krusningar på ytan med både presidenter och Frankrikes president var inblandad. Ja. Jo då. Det var två konkurrerande grupper, en på Pasteurinstitutet i Paris och en utanför Washington DC i USA som arbetade med det här. Och det såg ut som att de hade båda oberoende av varandra isolerat det här viruset som orsakar AIDS. Och det var mycket debatt om vem som skulle få äran. Och man beslöt salomoniskt mellan, jag tror det var president Bush den äldre i USA och president Chirac i Frankrike, att äran, åtminstone patentintäkterna, skulle delas.
Sen klarnade så småningom att fransmännen faktiskt var först. Så när vi delade ut Nobelpriset gav vi bara till fransmännen Montagnier som var den som initierade projektet. Och François Paré-Sinoussi som var den som gjorde själva aha-upptäckten. Mm. Och det blev mycket protester då från amerikansk sida. Och även inom Frankrike där det var en tredje forskare som hade haft en chefsposition och tyckte han borde belönats också. Så blev det väldigt ståhej och president Sarkozy sa att han skulle rätta till våra misstag. Men han satte sig väl in i det så småningom och lugnade sig. Och vi gav ju Nobelpriset till rätt personer. Mm. Och jag tror det var ett viktigt pris. Och om jag nu skulle doktorera på Nobelpristagare, vilka är de röda trådarna? Liksom? Vad tror man, vad är konsensus från deras passion och energi som har mynnat ut i de här fantastiska forskningslandvinningarna? Ja, den gemensamma nämnaren är ju upptäckt. Mm. Priset går för en upptäckt, så det är upptäckare. Och för att upptäcka något så måste du vara beredd på det oväntade och våga tänka på tvärs. Mm. Det gäller att inte tro för mycket på läroböckerna utan vara beredd att på det oväntade och på att kunna ifrågasätta det som etablerade sanningar. I övrigt så är det väldigt olika personligheter och väldigt olika typer av upptäckter. Idag pratar man mycket om disruptive, liksom. Det är bransch efter bransch, vänds upp och ner. Mm. Airbnb med hotell och Uber med taxi och så vidare. Om man tänker på forskningssamfundet, om det blev ännu mer disruptive där, skulle det då ge plats för ännu större landvinningar i Nobelprisklass? Det är ju disruptive, alltså det är ju totalt föränderligt om man ser på till exempel hur upptäckten av DNA-strukturen har förändrat hela biologin. Man förstår ju hur utvecklingen har gått till idag från encelliga djur till människor. Och det visar sig att mycket av det man trodde innan var fel. Mm. Hur människorna har brett ut sig över jorden, det visar sig vara helt annorlunda. Och till exempel Thor Heyerdahls expedition, det visar sig vara på helt fel spår. Det har sopat undan väldigt mycket inom medicin. Jag tänker mer på själva forskningen i sig. Ja. Alltså kreativiteten och liksom, alltså, de verktyg man har som forskare. Mm. Kan man använda dem på nya sätt, tror du, i framtiden? Eller lägga till verktyg och modeller liksom. Eller ta en dusch oftare. Alltså att forska i hur, när sker de här disruptive upptäckterna som sen förändrar då allt som har varit tidigare. Mm. Jag tycker man ska titta noga på under vilka betingelser de riktigt stora upptäckterna har gått till. Ta den moderna fysikens genombrott, kvantfysiken till exempel, dess genombrott. Ta molekylärbiologins genombrott. Det har väl ofta varit så att tiden har varit mogen, det har funnits tekniska metoder har måste komma. Och sen har det ofta varit nyckelupptäckten från ett oväntat håll där man inte alls trodde att det skulle komma. Ofta ganska unga forskare som har vågat ställa allt på huvudet. Mm. Det gäller väl för oss forskare att vara beredda på det som är så svårt att förbereda sig på det oväntade, att inte bara leta efter bekräftelse på det rådande paradigmet utan också på det som kan skaka om det. Och det här när unga forskare och äldre seniora professorer möts, då möts ju liksom erfarenhet och den ungdomliga fantasin och kreativiteten. Är det det som är en ypperlig cocktail? Ja, det tror jag. Det tror jag är en väldigt bra kombination. Mm. Och då gäller det ju att man inte har en för hierarkisk pyramid utan att man kan föra samtal på någorlunda lika villkor. Det kan vara den som är erfaren. Men man måste ändå diskutera och ifrågasätta och ge den som har en himlastormande vild idé chansen att testa den om det finns någon som helst rim och reson i det. Ja. Skulle andra delar av samhället och kanske näringslivet kunna lära från er där? För jag tänker vördnad och sådär inför för äldres erfarenheter och visdom? Ja, det kanske. Jag har inte reflekterat. Man pensionerar sig vid 65 och sen är man ute liksom i kylen. Sen får man spela golf. Ja. Men som professor så fortsätter man ju ofta. Arvid Carlsson som jag träffade, han var liksom 90 plus och jobbade fortfarande varje dag. Arvid Carlsson var unik. Det är inte många som fortsätter. Georg Klein som jag hade förmånen att känna lite grann var en annan som höll på verkligen ända in i det sista.
Men det är få som orkar på det viset. Men visst, vi har ju i Sverige och kanske allra mest i näringslivet och politiken en åldersdiskriminering. Låt människor jobba så länge de orkar och har något att bidra med istället för att dra sådana där skarpa gränser. Mm. Och akademin, Kungliga vetenskapsakademin, den formades då under den fria tiden. Mm. Den blev inte påtvingad av vetenskapsmännen, och Carl von Linné var en av dess grundare. Mm. Det är en fantastisk historia. Ja, visst är det. Det var 6 stycken, några vetenskapare, några vetenskapsintresserade herrar som det var på den tiden, som bestämde sig för att starta en akademi 1739. Mm. För att ta in kunskap som hade kommit från annat håll väldigt mycket. Sverige var ju, låg ju efter, landet var ju slaget i spillror efter Karl XII:s krig och sådär. Mm. Men man hade några duktiga forskare. Carl von Linné var en, och han blev den första ordföranden. Kristoffer Polhem med slussar och lås och sånt. Mm. Annat, va? Och de bestämde sig för att göra det här. Försöka få igång vetenskap i Sverige och få ut det till praktisk nytta. Och det var starten på Vetenskapsakademin. Och Kungliga Vetenskapsakademin. Kungen, han är ju med på Nobelprisen. Mm. Och delar ut det så här. Vad har ni för intersections annars, och vad är en akademi egentligen? För det är en egen organism. Ja, det kommer av ett gammalt grekiskt namn. Det var en lund i utkanten av Aten där Platon och andra brukade träffas och diskutera de stora frågorna om livet och naturen. Ja. Men sen har det från 1500-talet och framåt varit en sorts förening av vetenskapare, kan man säga. Mm. Eller av konstnärer eller författare. Och i vårat fall då, så är det Kungliga Vetenskapsakademin. Den fick ett kungligt privilegiebrev ett par år efter sin tillkomst. Det betyder egentligen att man har en viss, man betalar inte inkomstskatt. Däremot betalar vi moms, och det jämnar väl ut sig. Men det är en egen organisationsform som påminner om en stiftelse, men är unik. Och som vi har Konstakademin som kom ungefär samtidigt, Musikaliska akademin, Vitterhetsakademin för humaniora, Svenska akademin för svensk litteratur, Lantbruksakademin. Och ni fick era intäkter från kalendrar? Ja, Vetenskapsakademin var först i Sverige med att hålla reda på tiden. Stockholms meridian och räkna på tiden, meteorologi. Och man började ge ut kalendrar redan på 1700-talet och fick intäkter. När småningom andra började trycka almanacker, så hade Vetenskapsakademin privilegium på det. Så att man fick så att säga royalty när ett förlag gav ut en almanacka. Och det levde Vetenskapsakademin på ända fram till kring 1970. Mm. Och idag har ni ungefär 2 miljarder i förvaltat kapital, varav 400 miljoner är era egna. Ja, 600 miljoner ungefär i vår tid. Ja. Och hur liksom, De här pengarna, ni har Crawford exempelvis. Människor donerar pengar som ni sedan förvaltar, och ni hjälper till att dela ut priserna. Ja, när det gäller just Crawfordpriset så förvaltar Crawfordstiftelsen i Lund sitt eget kapital, och så finansierar de att vi väljer ut pristagare, och sedan finansierar de priset. Så där hjälps vi åt, så att säga. Men vi har en rad olika donationer som har kommit under de här... Berätta om några par hundra. Ja, en är bergianska donationen, bröderna Bergius i Stockholm, som gav pengar till en trädgård och en professur i botanik. Mm-hmm. Som professorn skulle också vara trädgårdsmästare, var det tänkt. En svår konstruktion idag, den är lite föråldrad, men den har funnits i ungefär 200 år. Ja. Så det är ett exempel. Det finns en mängd små och stora donationer, och vi får fortfarande donationer för att vi ska stödja till exempel yngre forskare. Ja. Och ni har i Djursholm, där det finns en plats där matematiker samlas. Ja, det är ett väldigt viktigt institut som vi är väldigt stolta över. Det är Mittag-Leffler-institutet. Det är ett centrum för världens matematiker. Dit reser matematiker från hela världen för att diskutera någon aktuell frågeställning. De bor där i ett par månader och diskuterar kanske någon sorts ekvationssystem eller vad det är, och jobbar med det. Och sedan åker de hem, kanske har hittat lösningen eller kommit vidare. Och så kommer andra matematiker och diskuterar något annat. Det var en snubbe som heter Gösta Mittag-Leffler som startade det där för ungefär 100 år sedan och donerade sina pengar till det här.
Och den är, de är ju fristående på många sätt, men de ligger under vår akademi och vi är glada för det. Ofta har det varit när folk inte har barn. Mm. Idag så är det ju, ni gav Nobelpris bland annat till IVF, ja, konstgjord befruktning. Nu får allt fler barn som vill ha barn. Liksom. Då kommer det kanske bli mindre donationer i framtiden. Ja, och du är bekymrad över att tillväxtbefruktningen minskar chanserna för donationer. Jag har inte tänkt på det, men vi kan för något måste se ett långsiktigt perspektiv. Å andra sidan då i USA nu, så The Giving Pledge som Warren Buffett börjar med, liksom, där man ger 90% eller mer av sina tillgångar. Och han gav till Bill Gates stiftelsen, inte ens sin egen stiftelse. Där är det en kultur av givande som vi saknar i ett högskatteland som Sverige kanske. Ja, i USA är det nog mer uttalad, det är inget tvekan om det. I Sverige får jag väl ändå säga att folk i allmänheten ger en hel del till sånt som hjärt- och lungfonden, cancerfonden och liknande. Va? Och det tycker jag är imponerande, och det är ju allmänheten i stort. Men vi har ju också en del donatorer. Det finns ju gamla donationer och stiftelser. En del av vi, men den stora är Wallenbergstiftelsen, de mest kända. Jag hade en skolkamrat i Lysekil, han gick ett par år före mig i realskolan. Han heter Bengt Sjöberg. Och han flyttade ganska tidigt till Hongkong och sysslade med shipping och logistik och sånt. Och småningom finansförvaltning, och blev väldigt rik. Men ingen känner till honom i Sverige. När han var den största privata aktieägaren i Volvo bland annat. Och han skapade en stiftelse och donerade 2 miljarder till den för 3 år sedan. Ja. Och Vetenskapsakademin delar ut Sjöbergpriset för cancerforskning som är en del av avkastningen från Sjöbergstiftelsen. Så nog händer det idag också. Ja, fantastiskt. Och Knut och Alice Wallenberg, de liksom satte ner foten, de skapade en magisk sak som har stött svensk och europeisk forskning i otroligt länge, och på något sätt visat vägen för kommande donatorer. Jag tror att det har varit väldigt viktigt också som inspirationskälla. Och förstås för att hålla ihop Wallenberg-sfären. Mm. Men betydelse för svensk forskning kan ju inte överskattas. Det står att det ska vara landsgagnelig verksamhet. Och det har de klokt nog tolkat som god forskning, framstående forskning, utan att snegla på om det kan vara till någon nytta för deras företag och sånt, utan det är den bästa svenska forskningen inom allt från matematik till naturvetenskap till medicin till humaniora. Det betyder väldigt mycket för svensk forskning just nu, till exempel ett stort program för att stödja framstående yngre forskare. Väldigt viktiga insatser. Och hur jobbar ni tillsammans med dem? Vi hjälper dem att välja ut vilka forskare som ska få det. Vi anlitar ju experter som kan bedöma och ge råd. Det ska ju vara järv nyskapande forskning, och det ska visa att de har åstadkommit en hel del redan. Sedan har vi mentorsprogram då vi erbjuder diskussionspartners och stöd och uppföljning. Det brukar vara uppskattat. Och du har suttit med i olika delar, i olika grenar av Nobelpriset och dess liksom diskussion kring vem som ska få det. Ett år går ju fort, det kommer jul, påsk kommer varje år, och Nobelpriset kommer också varje år. Jag kommer ihåg att i litteratur var alltid man också på älgjakt. Det var just den resan upp, då klingade samma dag. Många människor bär det här minnet av när man hörde liksom pristagarna berättas. Berätta om, hur ser ett år ut för er? Vi skickar ut inbjudningar till att nominera till Nobelpris på hösten. Så de har redan gått ut. Och det bjuder vi in forskare över hela världen att nominera. Flera tusen. Sen får vi in åtskilliga 100 nomineringar varje år som ska vara inne 1 februari. Och då går Nobelkommittén i respektive ämne då igenom nomineringarna. Diskuterar intensivt. Man diskuterar varje nominering, bestämmer sig för vilka som
är värda att utredas vidare, tycks vara ändå betydelsefulla upptäckter. Och så utreder man det först inom kommittén, sen går man ofta vidare och frågar experter runt om i världen. Mm. Är det här en så betydelsefull upptäckt? Vilka har gjort den? Hur påverkar den fysiken, mm, eller kemin eller medicin? Och hur påverkar den tillvaron för människor? Och småningom så samlar vi på oss information, och det kan ta flera år. Och till slut är det dags att det ska gå upp för ett slutdiskussion under sommaren eller i september. Och det brukar vara ganska intensivt då. Mm. Men till slut brukar man kunna enas bland de här fantastiska upptäckterna. Så det är något som känns som att det är helt färdigutrett. Vi är helt säkra på vilka som gjorde upptäckten, och den är verkligen så betydelsefull. Och då kan man ofta enas om det. Man är inte alltid enig, och då blir det majoritetsbeslut. Mm. Och så lägger kommittén sitt förslag. Det diskuteras med experterna inom området, inom Vetenskapsakademin. Och till slut så röstar hela Vetenskapsakademin. Och sedan så tas, och då tas beslutet. Så att första veckan i oktober, då har vi på måndagen så är det medicinpriset på Karolinska institutet, på tisdagen fysik, på onsdagen kemi, på torsdagen ofta nog litteratur, på fredagen kommer fred, och nästa måndag är det Riksbankens ekonomipris. Mm. Och det är en spännande dag det där, för då sammanträder vi på morgonen, röstar och fattar beslut. Mm. När beslutet är klart så går jag ut och ringer pristagaren och talar om att hon eller han har fått priset. Och sedan är det presskonferens, och tillkännager vi det för världspressen. Och då är det ett enormt intresse. Jag tror på fysikpriset nu så var det på ett dygn var det 14 miljoner hits på Nobelwebben. Och sedan var ju alla andra medier som hakade på det och som skrev om det och som var och filmade eller tog upp det. Så det var ju hundratals miljoner som tog del av det här över hela världen. Och de forskare som då blir utsedda, det kan både lamslå deras forskning, för att man får så mycket strålkastare på sig att allt annat trängs undan. Men det kan också möjliggöra sånt som annars inte hade kunnat ske. Ja, Nobelpristagarna blir ju rollmodeller, och de blir talespersoner för vetenskap. Och de blir oftast lyssnade på. Och det är ju inte så dumt att det finns några högkompetenta vetenskapare som beslutsfattare känner att de bör lyssna på. Mm. Så jag tror de fyller en viktig roll där. Och som inspirationskälla förstås. Mm. De flesta Nobelpristagarna brukar berätta att första året, har de fullt upp med att vara Nobelpristagare. De åker runt världen och berättar om vad de har gjort, och det är mycket på deras egna universitet och hemländer och sånt. Mm. Efter ett år kan det börja lugna sig, och då får de välja väg. En del går då tillbaka till sin forskning, kanske gör nya stora upptäckter. Andra går in i rollen som ambassadörer för forskning eller tar ledarskapsuppgifter av olika slag. Stephen Chu, som gjorde stora upptäckter om laser, han blev sin USAs energiminister under Obama till exempel. Just det. Och du själv tog det här klivet. Du var forskare i hjärt-kärlsjukdomar, och du blev tillfrågad. Liksom, var det självklart? För det är mycket ledarskap. Vad krävs det i din roll? Det heter sekreterare, men det är liksom CEO. Man är vd, kan man säga. Ja, jag hade ju inte fått något Nobelpris precis, utan det var blygsammare förhållanden. Men det var en spännande uppgift jag blev tillfrågad om. Jag hade arbetat med Nobelpriset mycket då, varit ordförande i Nobelkommittén och sånt. Och man undrade om jag ville bli ständig sekreterare för Vetenskapsakademin. Då tyckte jag att det var en fas i livet, och det skulle kunna vara spännande. Att vara ständig sekreterare betyder att man är som någon sorts verkställande ledamot eller verkställande direktör ungefär. Men man ska ju också försöka att vara en sorts talesperson för vetenskap, och man får arbeta mycket med att föra ut vetenskapens rön och att träffa människor inom andra sektorer av samhället och berätta om vetenskapen. Jag tycker det har varit och är väldigt roliga utmaningar. Ja. Och när man pratar kring vetenskap, finns det liksom en speciell pedagogik? Hur ska man kunna kommunicera ut? Jag har träffat många professorer nu, och det är spännande just det här. Hur förpackar man någonting väldigt komplext till att bli någonting som gemene man kan förstå? Ja, det är ju en konst i sig. Och
jag i alla fall fick ingen utbildning i det och jag var jättedålig på det i början. Men jag tycker jag har lärt mig under resans gång här att förklara med enkla ord. Någon har sagt att man ska aldrig överskatta lyssnarens eller läsarens kunskaper, men man ska aldrig underskatta deras begåvning. Mm. Man måste ha respekt för det man berättar för, men man ska inte tro att de kan en massa detaljer. Så man får fundera på vad som är det viktiga i budskapet. Och, ja, vi har mycket att lära, jag lär mig fortfarande om det. Mm. Finns det någon trend hur det kommer utvecklas? Vilka upptäckter som belönas och var den globala forskningen stävar mot? Ja, det finns ju faser då man ser ett visst område explodera av kunskap. Mm. Fysiken i början på 1900-talet, biologin, molekylärbiologin från 50-60-talet och framåt. Vad som kommer härnäst är ju jättesvårt att säga. Vi kan ju säga att kommunikationsteknologi är helt uppenbart. Va? Mm. Och det har ju också varit en del priser för det redan, fiberoptik och signalöverföring och sånt. Jag skulle tro att vi kommer att se mer inom det som har tillämpningar inom miljöområdet. Man berör ju allmänt grundläggande upptäckter, men tillämpningarna finns där ju oftast. Mm. Så det är några exempel här. Och ni har hand om 3 priser. Vetenskapsakademin har hand om Nobelpriset i fysik och Nobelpriset i kemi och Riksbankens ekonomipris. Mm. Och just då mellan medicin och kemi, där är ofta liksom medicinare som är kemister och kemister som är medicinare. Mm. Det liksom blandas ihop lite däremellan. Ja, för livet. Medicinpriset, det delas ju ut av Nobelförsamlingen vid Karolinska institutet. Det ska belöna enligt Nobels testamente fysiologi eller medicin. Och fysiologi betyder hur kroppen fungerar. Mm. Så man ska inte bara belöna insatser när det gäller sjukdomar och deras botande, utan också den grundläggande förståelsen av människokroppen. Mm. Och där finns ju kemi, det är ju livsreaktionerna i kroppen. Ah. Så det är klart att kemi, biokemi som vi kallar den delen av kemin, det och fysiologi, alltså den människokroppens funktion, det hänger ju ihop. Det är ju delar av samma helhet. Så det är klart att det finns väldigt mycket gemensamma nämnare där. Och jag kan nämna att Nobelkommittén för kemi och Nobelkommittén för medicin träffas varje år och diskuterar gemensamma kandidater och hur man ska gå vidare. Så man ska ju helst inte ge Nobelpriset, 2 Nobelpris till samma person samma år, åtminstone inte för samma upptäckt. Nej. Och hur liksom, kemi, fysik, medicin, vad hade Alfred Nobel för tankar liksom? Vad hade han? Han gav inte musik då exempelvis, eller konst, men han gav litteratur. Mm. Vad stämmer de här olika ämnena ifrån i hans liv? Det vet vi ju inte, men jag föreställer mig att det avspeglar dels hans egna intressen, han var ju kemist. Mm. Och dels hans bedömning av vad som var viktigt, att han såg de 3 viktiga fundament, eller inom naturvetenskapen såg han fysik och kemi som de grundläggande ämnena. Mm. Och sedan medicin tror jag såg att det fanns mycket att förbättra. Mm. Det var på en primitiv nivå på 1890-talet. Ah. Litteratur vet vi att han var intresserad av. Han skrev till och med skådespel själv. De lärde, jag vet inte hur bra de var, men han skrev en hel del. Och sedan blev han mot slutet av sin liv väldigt intresserad av fredsfrågan. Kanske för att han hade uppfunnit dynamiten, kanske för att han umgicks mycket med Bertha von Suttner som var en av den tidens ledande fredsaktivister. Mm. Och hur mycket är pris i sånt som upptäcker det som redan finns, och hur mycket är sånt där det är liksom när man har kommit på en ny vaccin eller en lösning på ett problem så att säga? Upptäckterna måste ju innebära att man upptäcker något som man inte visste innan. Mm. Och priserna går ju allmänhet för en grundläggande upptäckt. Sen kommer tillämpningarna ofta. Det är mer sällan man belönar direkta tillämpningar, men fysikpriset kan ges för uppfinningar, så sker i år till exempel. Mm. Och medicinpriset har ibland belönat utvecklingsarbete som innehåller viktiga upptäcktsmoment. Kemipriset kan enligt Alfred Nobels testamente ges för upptäckt eller förbättring. Och det är alltid diskuterat, vad menar han med förbättring? Men vad menar jag? Att bygga på kunskap. Men det är svårt att slå en upptäckt. En stor upptäckt är oslagbar. Och dagens forskare då, är det liksom gårdagens upptäcktsresande? Vasco da Gama och Columbus och...
Ja, de var väl upptäckare och idag görs upptäckter i forskningslaboratorierna. Mm. I DNA-labbet. För de upptäckte ju kontinenter som redan fanns. Egentligen precis ja, en upptäckt innebär ju att du upptäcker någonting som finns. Mm. Gravitationsvågorna fanns där, men man upptäckte dem inte förrän häromåret. Hos forskarna då, är det två olika typer av forskare eller är det två olika sätt man närmar sig? Att upptäcka någonting som finns eller att uppfinna liksom en ny medicin då? Ja. Är det samma tankesätt och samma... Uppfinningen baserar sig ju på upptäckter. Den utgår ju från hur naturen ser ut. Mm. Du får ju tänka på lite olika sätt naturligtvis. Sen ligger ju ofta i uppfinnarrollen att vara lite entreprenör också. Medan upptäckare ibland helt saknar entreprenörstalang. Mm. Och de har ett Nobelmuseum i Gamla stan. Och nu vill man bygga lite närmare Grand Hotel. Det har varit lite kontroverser om huruvida det ska bli ett nytt Nobelhus. Hur viktigt är liksom den fysiska platsen att kunna komma till ett ställe och kunna se och upptäcka och inte bara höra det på pressreleaser? Jag tror det är viktigt att kunna se det. Och där har om jag nu säger vi och mina Nobelstiftelser, så har vi två olika, principiellt olika typer. Det ena är det fysiska museet som nu ligger i temporära provisoriska lokaler i Gamla stan. Och det andra är Nobelwebben som ju är jättemycket intressant information. Mm. Museet i Gamla stan är trångt och det behövs ett nytt museum. Nu blev ju Stockholmspolitikerna drog ju tillbaka sitt tidigare erbjudande om den här tomten på Blasieholmen och det har varit mycket kontroverser om det. Vi får väl hoppas att det blir ett museum någonstans, men det är klart att det har ju försvårats genom de här politiska beslutet. Mm. Vad om liksom Nobelpristagare, finns det något gemensamt drag? Väldigt många är ju män och väldigt det har varit det är liksom. Ja, men det tror jag inte beror på att män skulle vara bättre lämpade att göra upptäckter. Nej, det är färre kvinnor av att forska. Kvinnor fick inte chansen till högre studier om du går tillbaka 100-150 år. Kommer det att transformeras mer mot, liksom, mot kvinnor? För nu har ju tjejer högre betyg och det är fler som blir läkare och en killar så att säga. Jag är övertygad om att det kommer att ändra sig. Det har vi redan sett. Jag menar, sen jag kom in i Nobelprisarbetet i medicin så har vi haft... Nu ska vi se här. 5-6 kvinnliga Nobelpristagare på något decennium. Så att det händer nu hela tiden. Nu i år har vi den första på länge i fysik och i kemi. Mm. Så jag är övertygad att de kommer att följas av fler. Och man kunde ju hoppas att det kunde gått fortare. Det är fortfarande så att det bara var 20:e fysikprofessor i världen är kvinna. Så det är en bra bit kvar att gå. Men det går ändå åt rätt håll. Och vi måste ju se till att flickorna, de unga kvinnorna, har inspirerande rollmodeller och har rättvisa villkor. Mm. Och man ser att det är Västeuropa och USA som är hubbarna fortfarande. Och Japan. Japan har kommit starkt. Mm. Kommer det ske en... Kommer Kina, Sydkorea, vilka länder kommer vara framtidens hubbar i forskning? Det händer mycket i Östasien idag. Sydkorea satsar stort och där finns en mycket bra forskning. Singapore är ett annat land där mycket händer. Indien har ju idag en väldigt framstående IT-industri. Mm. Så det börjar komma lite varstans. Jag tror att kartan kommer att se annorlunda ut. Kartan över vetenskapen i världen kommer att se rejält annorlunda ut om 25-30 år jämfört med hur den ser ut idag. Mm. Om man ska inspirera ungdomar, barn, till vetenskap, till att lära sig fysik och kemi och medicin och matte och så här. Vilka, som förälder och som lärare, vilka verktyg och vilka uppmuntringssaker tror du finns? Jag tror han ska försöka förmedla fascinationen inför livet, inför världen. Hur spännande det är att titta ut i rymden,
till stjärnorna, att titta i ett mikroskop och se vad som rör sig i vattnet eller en blodkropp som snurrar förbi eller vad det är. Och försöka ta det därifrån. Jag kommer fortfarande ihåg vilken spännande det var hemma i Lysekil när jag var pojk och man dök efter alger på olika nivåer och kunde se hur deras färgämnen påverkas av hur ljuset trängde ner i vattenskikten. Fascinationen för naturen. Man ska inte, tror jag, börja med att säga att man ska få Nobelpriset eller utlova att man tjänar mycket pengar, och man ska inte säga att du måste lära dig det här för annars går du under. Utan glädjen och spänningen och fascinationen tror jag är det allra viktigaste. Och där har vi ett kul program nu som vi faktiskt driver ihop med Wallenbergstiftelsen, där vi bjuder in nyanlända ungdomar i Sverige att under en vecka fördjupa sig i något naturvetenskapligt ämne tillsammans med några svenska ungdomar under handledning av någon lärare och någon forskare. Vi hoppas att de ska få den där fascinationen, några av dem, och tända på hur spännande vetenskapen är. Finns det någon bok eller film som man bör se liksom, om som tänder lusten igen? Som... Det finns ju en del filmer om forskare. De är rätt speciella eller föråldrade. En som blev uppmärksammad var ju A Beautiful Mind, som handlade om ekonomipristagaren John Nash som blev schizofren, och det är en gripande historia. Jag kommer inte på någon riktigt bra film. Jag tycker du ska fundera på att göra det. Jag läser mycket biografi och det är en fantastisk sätt att dyka in i Einstein och andra vetenskapsmän. Liksom se både människan och forskningen. En riktigt bra självbiografi, den bästa tycker jag, skrevs av François Jacob, som var en av molekylärbiologins pionjärer, som hade ett väldigt spännande liv. Judisk ung läkare i Frankrike under den tyska ockupationen, hur han slogs med motståndsrörelsen och med de Gaulles armé, hur han blev skadad i kriget, kunde inte bli kirurg som han tänkt sig, blev vetenskapsman istället och var med och gjorde några av de verkligt stora upptäckterna om hur gener fungerar, och han skriver så bra. Den inre gestalten heter den på svenska. Den inre gestalten, den ser vi fram emot att upptäcka. Hjärtligt tack och lycka till. Tack, viktigt arbete. Tack ska du ha. Tack så mycket.